Vad är problemet? Våra videos. Det är tydligt hur dessa kreatörer samarbetar, skickar material till varandra för att försöka låta mer trovärdiga. Allt går åt ett håll. När de sysslar med, det de sysslar med är mobbing, när något händer är det 100% fokusförflyttning som gäller. Allt detta enbart i syfte om att tjäna pengar, ingen av dessa kreatörer bryr sig om något annat. Vad har dessa kreatörer gemensamt? Alltså så här. fokusförflyttningen står Crippa för, för att så fort det händer något annat, titta där, titta där, titta på den människan, titta på den människan. Och eh, han pratar sällan om sig själv och sina egna tillkortakommanden, och som i gårdagens video, då heter det så här. eller är den här videon till och med, som vi ska reagera på, den här har jag sett innan. Eh, då säger han ju något i stil med, ja eh, vad fan, vad han sa? Jag kommer inte ihåg, men det får vi ju snart se i alla fall. Men, men eh, fokusförflyttningen har Krippa stått för ganska bra. Och hur vi samarbetar och skickar material till varandra, alltså Jocke har ju en kanal <coughs> på Youtube där han pratar om sådana här saker, det har ju både jag och Anjo. Eh, och därför skickar Jocke det till Anjo så att det liksom kan komma ut, för ni Krippa ljuger och nej så är det inte. alltså det har ju ändrats fokus hela tiden och det är ju för att Crippa, äh, nog mer bekväm i hatten. Och det är för att Crippa själv har tagit det dit. Alltså, vi pratar om någonting som vi vill ha svar på, där man lägger fram bevis och sen kommer Crippa med något helt Ja men du då, ska du säga, ja men ja, la, så och så. la, Det la, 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 form och det är la, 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 Det är la, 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 det la, la, det la, la, att la, la, men att vi försöker låta mer trovärdiga, alltså när... Jag antar att han pratar om mig här också eftersom att han visar bilder på mig här. Jag analyserar ju mest det som finns, men jag analyserar mycket Anjo till exempel, han presenterar ju bevis för de sakerna som, som han pratar om. Vad har dessa kreatörer gemensamt, står det sen? Hallå på er hjärtligt välkomna till en av Sveriges absolut YouTube-kanaler. Kolla jag vet ni... Som ni ser håller solen på att gå ner i... Vilken jävla stekare va? Här sitter han återigen i ett par och en lös skjorta med bakgrunden. Det är ju klart att... Såklart ju! och jag känner att det är dags att snacka lite. Den senaste tiden har jag försökt producera lite goda vloggar, familjen är här nere på besök, farsan har fyllt 60, och internet börjar bli mer och mer oroligt. Och det är så här att många människor undrar ju kanske varför man inte valde att prata förut, utan att man kommer välja att prata nu. De kom... Fan alltså, jag hade nästan önskat att Krippa hade sin enorma hatt på sig också, så att vi båda kunde ha enorma hattar. Vi är hattmän. Vi båda är ju brottsdömda. Förtal, jag är, nej jag är den brottsdömda förtalsmannen Men han är väl också brottsdömd? Vad var det han? Vi kom ju på ett namn till Krippa här för ett tag sen Jag minns bara inte vad fan han, vad hans namn var De andra veckorna, det är på grund av att vi känner att vi har mer kött på benen och det har hänt så pass mycket och det... Mer kött på benen och varför väljer jag inte att snacka nu? Jag har sett den här videon, tror ni han kommer snacka nu? Tror ni att man kommer få ut något nytt? Tror ni att han kommer redogöra för det hans följe undrar över? För det tror nämligen inte jag. Det är faktiskt dags att lyfta fram det enkla problemet. Först och främst vill jag tacka alla lojala följare. Alla ni som kollar på min twitch, jag heter Real Krippa där. Alla människor som stöttar mig, följer mig på instagram och fortfarande diggar det jag gör. Jag hoppas på att kunna komma tillbaka till lite goda reaktionsvideos i framtiden, men Nej, för att så länge du inte redo för, redogör för det som har hänt och gör rätt för dig, så kommer folk inte vilja ha goda reaktionsvideos. För att det är inte så jävla gott att sitta och skratta i kapp tillsammans med någon som har tagit stolthet i att vara en hedersman som gör rätt för sig och så, sen inte... Alltså, du har bränt dina broar, du behöver redogöra för saker och ting, och det har du ändå inte gjort. Nu så har vi bott nere i Spanien i cirka två månader och det har blivit så att man är ute väldigt mycket man trivs i det fina vädret och man har lagt fokus på det som man kallar livet. <laughs> har Krippa publicerat en video någonsin utan att han pratar om livet? Bara njuta av livet, det är livet. det är livet. Jag försöker hela tiden lägga fokus och försöker liksom hitta fel. Många människor menar då att vi flydde Sverige jag skulle inte säga att vi flydde Sverige utan Jo det skulle du säga för att det har du med andra ord sagt för någon video sen, då sa du såhär, det blev för mycket i Sverige och jag kände att jag var tvungen att dra liksom. Det har du ju själv sagt. Och det kan man, skulle man ju kunna liksom kalla lite för att fly. Är shit, det är för mycket, jag måste dra. Är inte det att fly? Vi tyckte att Sverige var för litet, det började kännas jobbigt, människor förföljde oss. Vad var jag menade, alltså, då flydde ni? Människor ringde alla myndigheter och började hitta på olika saker och Men att du sitter i Spanien nu, förändrar ju inte det att människor ringer till myndigheter och så för att du är ju fortfarande en svensk medborgare boende och skriven i Sverige, eller boende, jag vet inte om han har en boende, men han är skriven i Sverige Han är svensk, han bor här liksom, och det är ju här han liksom svarar, så att säga, om någonting händer så är det ju här som som, som en rättegång sker eller vad det nu skulle vara. Så att oavsett om folk ringer myndigheterna så är ju inte Crippa säker bara för att han inte är i Sverige liksom. Utan det är ju här han bor, detta är hans hemvist liksom. Vi kände liksom att tid, efter att den här incidenten med lägenheten där Jocke och de... där Jocke kontaktade hyresvärden incidenten i lägenheten och det är viktigt och det är tjatigt men jag måste påminna för att här återigen som alltid bara drar klippa någonting i förbifarten <laughs> och man får inte veta upprinnelsen till den nu har vi först vad han säger incidenten i lägenheten va? hitta på olika saker och vi kände liksom att efter att den här incidenten med lägenheten där Jocke kontaktade hyresvärden och de bytte lås Incidenten i lägenheten, Jocke kontaktade hyresvärden och de bytte lås och det stämmer, det gjorde de. Anledningen till att Jocke kontaktade hyresvärden och bytte lås var flera saker. 1. Jocke hjälpte dig med den här lägenheten och stod på kontraktet i utbyte mot en enda sak. Och det är att Linnea inte sätter sin fot i lägenheten. Det gick ganska snabbt, som var Linnea där. Och du gör om det också. Sen så sticker du därifrån, säger att du kommer inte betala sista hyran och du säger även att du inte kommer komma tillbaka till lägenheten och att du är färdig där. Och sen lämnar du hela jävla bohaget kvar där så att någon annan får rensa upp där efter dig och då finns det ju en annan människa kvar på kontraktet och det är inte du. Och du har alltså meddelat den andra personen på kontraktet att du minsann inte tänker betala hyran. Då har ju den andra människan på kontraktet egentligen bara ett val och det är att betala hyran, för att annars så får man ju betalningspåminnelser, till slut kronofogd och så vidare och det är inte en prick som Jocke vill ha. Liksom. Varför skulle han? Menar du då att han ska brösta en prick hos kronofogden och få en betalningsanmärkning för din skull? För vad hade han för alternativ när du lämnar lägenheten, sticker utomlands, säger att jag kommer inte betala sista hyran och jag kommer inte komma tillbaka hit? då lämnar du den andra killen på kontraktet kvar med allting då måste ju han betala hyran då måste ju han städa och rensa och fixa efter dig så att det var incidenten i lägenheten Krippa drar, lämnar en fullt möblerad lägenhet kvar med hans saker och säger att han inte tänker betala sista hyran och nu drar jag utomlands och kommer det komma tillbaks det var incidenten i lägenheten och eh, allting det här man fick nog, efter det här så tog vi in på ett... Krippa fick nog! Och allting det här, Krippa fick nog! Efter att Jocke bytte lås för att Krippa meddelade att jag ska skippa sista hyran och jag kommer inte tillbaka och jag är färdig här nu. Då ledsnade Krippa. När Jocke betalade hyran för att inte få betalningsanmärkningar och sen bytte lås för att han var den enda på kontraktet som betalat hyran och du har sagt att du ska sticka därifrån och dra. Men då Läsnar Krippa för att den andra killen på kontraktet betalar hyran och gör det enda rätta liksom. <hör> Men då ruttnar Krippa så pass mycket att han får ta in på hotell. Och allt det där som han sa. Vanligt jävla hotell och bodde i några veckors tid tills vi kände 'fan nu räcker det' och vi valde att sticka ner till Marbella och ladda upp batterierna Fan nu räcker det! Räcker med vad? Alltså du fick bo på hotell för du själv sa ju 'jag kommer inte tillbaka' du, Jag tror att du sa att du BODDE i Dubai, uh, och att du sa även att du ska betala sista hyran och att du inte kommer tillbaka När du då säger att du har en, en ny bostad, att du bor där det är ju inte saken bättre. Att du då sen inte egentligen bor där som du sagt utan kommer hem bra mycket tidigare och då inte har någonstans att ta vägen. Ja, är det Jockes fel? Eller är det ditt fel? Var det du eller Jocke som meddelade att du inte skulle betala sista hyran och att du inte skulle komma tillbaka? Hur logiskt är det då att sitta och gnälla att man får ta in på hotell när man kommer tillbaka? <laughs> Från utlandsresan. Dina egna ord har alltså fått konsekvenser för dig själv och du skyller det på någon annan. Det kan inte bli tydligare än så här. Det här var en ny nivå. Jag lyssnade inte så här hårt när jag tittade på den här videon igår. ...vilket vi faktiskt har gjort. Och, eh... Det är lite som har hänt och jag tycker att det är viktigt att vi pratar om det för att de här Det är mycket som har hänt, en av de sakerna som han tycker har hänt pratar han om precis och han nämnde ingenting av upprinnelsen till det så att det gjorde jag och då redde vi ut det och då såg vi plötsligt att fan det är ju krippas fel alltihopa här och så sitter han och skyller ifrån sig det på Jocke och även tycker synd om sig själv att han får bo på hotell för att han inte har någonstans att ta vägen efter att han sagt att jag kommer tillbaka, jag ska inte betala sista hyran och jag bor i Dubai Insikt, men då blir han förbannad. Han blir förbannad för att han har förbannad. Han säger till Jocke i vredesmodet, jag kommer inte tillbaka den datten, Jocke tänker fan då. Och, och gör ser så, då blir han förbannad igen. På, för, på sina egna konsekvenser som är fullt logiska. Hur logiskt är det? Vem är du fruktansvärt duktig på att skifta fokus? Killarna som hela tiden har suttit så här är det, här har vi papper på det här, kan vi prata om det här? Och du säger men du då, du då, du då, du då? så får vi prata om något annat för att reda upp det där, och nej så är det inte allt. Och vi, som har fokus och flyttat, eller du, och sen att Claude då kommer med på det här och gör en videomanalys. med alltså, Daniel har ju bevisat, han har ju visat kontrakt på bilarna, att han äger dem och har köpt dem och allting, för fan. Ehm, folk som tyckte att jag inte pratade om det. Ehm, jag kan vet inget om analys alltså, men att Klo gjorde den videon är BARA för att han är arg på Annie. 100% för fan. Klo bryr sig inte om, ska, ska du lägga ut dina pengar och investera dem och aldrig få tillbaka dem? Då ser vi ut så här, skulle Klo vara mycket bättre själv där han marknadsför ett kasino med pengar och, och, och bonusar som är fake och uppgjort där folk spelar bort sina pengar? Är det bättre? Då skulle jag hellre, om jag hade ett val, gå en kurs där jag kanske lär mig någonting i alla fall om en aktiemarknad där jag kan ha nytta av något, än att bara spela bort mina pengar. Hur fan är du bättre då, Clue? Den videon var bara i effekt mot Anjo. 100 procent. Hundra procent! som man måste återkomma till är att dessa människor som jag pratar om, de är som en sekt. Och i den här sekten finns det ju väldigt många kreatörer som är väldigt, väldigt insyltade i. Vi har till exempel, vad problemet? Motvikt, mm. Rask, Anjo, Jocke och Jonna, Daniel, även Analyshasse. Idag släppte faktiskt Clue News en fantastisk video. En... Och här är han igen och pushar honom. Det roliga var att igår pratade jag om hur Clue och Krippa hela tiden pushar varandra. Några timmar senare, efter att jag spelat in den, så släpper Krippa en video där han gör det igen. Samma dag! Och sen sitter de och säger att nej, vi har ingen bromance på gång. <laughs> de har ju för fan kemi, grabbarna. Riktigt bra granskning av just analyshasse. Och anledningen till varför jag tar upp analyshasse på min kanal är på grund av att det finns en kreatör då, Anjo. Och eh, han har ju då hängt ut en tidigare guru som säljer just såna här kurser och uppmanat människor till att avfölja honom, ge honom hat på internet. Men nu sitter han alltså med ett betalt samarbete med analyshasse i studion i Norrköping. Och jag känner ju liksom att det som håller på att hända nu är ju att de här individerna springer in i sin egen Ribba så att säga, Dung, smäller det bara till för att så här är det ju De här människorna gick ihop för att försöka stört, äh, störta mig, försöka plocka bort mig från internet för att jag valde att gå tillbaka till min kärlek <går> Det var väl lite mer än så! Det var väl lite mer än så! Du valde att gå tillbaka till din kärlek, men det var ju efter att ha sagt äh, på en livestream själv med din egen mun att nu är du och Julia ihop igen, och alla tyckte att fan var bra för din dotter